Och jag ska försiktigt lämna av den dig. Nu är vi väldigt, väldigt nyfikna. Vet du om det här går nu? Då lyder juryns motivering så här. Med god marginal uppfyller hon kriterierna. 17 år som ledare med resultatansvar. 10 års styrelseerfarenhet. Hon började sin styrelsebana i ett börsnoterat bolag 2005, där hon fortfarande är ledamot. Hon har varit vd i större företag. Hon har verkat inom olika branscher, bland annat industri och sjukvård, och varit involverad i både B2B och B2C-affärer. Hon har arbetat i börsnoterat bolag, i offentlig sektor och även inom riskkapital. Hon är en uppskattad ledare som driver förändring med en tydlig agenda. 2003 fick hon ta emot utmärkelsen Årets Ruterdam. En betydande del av hennes erfarenhet är inhämtad under stora omställnings- och förändringsarbeten. Hon har fått fina vitsord i samband med vår referenstagning. Med denna bakgrund, tillsammans med hennes personliga egenskaper, ser vi henne som Sveriges bästa styrelseledamot med potential till ordförandeposten i något av våra större svenska bolag. Vinnare av Women's Board Award 2014 är Marianne Dikander Alexandersson. Då måste ju den första naturliga frågan vara till dig. Hur känns det här? Du kan fråga inom idrotten också. Ja, vi har ju suttit och varit pirriga här nu igen, men det är 2 timmar, det känns ganska länge. Så det känns lite pirrigt. Men jag är jätteglad, jag var glad bara att vara nominerad. Det kändes väldigt ärofyllt att bli nominerad till detta, och det känns ju fantastiskt kul att få en styrelseutbildning också. Det tackar jag så mycket för. Jag får väl passa på att tacka då initiativtagare och arrangörer för det här arrangemanget. För jag tror att initiativ på detta sättet, där man lyfter fram kvinnor och kompetens, tror jag bidrar till att den här processen att få fler kvinnor både till styrelseposter men även till högre management, att det hjälper till väldigt mycket. Tittar vi på siffrorna, jag har läst lite nu, Grant Thornton bland annat, jag skrivit olika rapporter och tittat på lite siffror. Det ser lite mörkt ut. Ungefär 12% i kvinnliga vd i Sverige, ungefär 25% sitter med i styrelser, ungefär 25% sitter med i toppmanagement. Då kan man tänka varför det tar så lång tid. Men då såg jag en annan rapport. Framtidskommissionen. Där vi ser på de sista 10 åren har det faktiskt hänt ganska mycket ändå. Det har gått från 30% kvinnliga chefer till 40% kvinnliga chefer i våra bolag idag. Och det är rätt spännande. Och tittar vi på universitet och utbildningar, för de som går ut är 75% kvinnor. Så det är ju dominans inom universitetsvärlden idag. Så jag tror att det bubblar här nere. Och nu gäller det bara att vi får se till hur får vi den här kraften nästa steg upp i ledningsgrupperna. Mm. Och då gäller det ju dels att låta kvinnor ta för sig i de leden. Men jag tror också att vi får hjälpa till så att kvinnor faktiskt vill komma upp. Och en del kvinnor behöver pushas för att ta nästa steg. Men jag tror och jag hoppas att sådana här event och liknande event hjälper till att få den här sista kraften upp, så kommer det nog hända ganska mycket de kommande åren. Det ska bli jättespännande att se. Återigen, tack så hemskt mycket. Fantastiskt, fantastiskt kul. Tack.
Sen vill jag gärna ha upp de övriga två nominerade här. Välkomna om Cecilia. Som blev överrakt och det visar ju toppen av ett norsk fjäll. Då har de fått nått toppen av karriären, så nu är det bara att säga ja till osårande poster. Ja, för om ni representerar ägare och valberedning så hoppas jag att ni ser att deras kompetens, eller fått lyssna till deras kompetens. Så det är tre otroligt kompetenta kvinnor vi har här på scenen. Och som Gunnar sa tidigare, eller Rasmus också, det är synd att inte alla tre kan bli vinnare, men ni är fantastiska. Och jag hoppas att ni kan stanna så vi kan mingla med er. Och alla ni är välkomna nu in i Grand Thorntons lokaler där det finns mat och dryck och där ni kan umgås tillsammans en stund till ikväll. Och tack så mycket för att ni kom, och jag hoppas vi ses nästa år igen. Tack så mycket.